on a truck, dude. Wait a minute. Who are you? Jester, I was gonna call up with that. Fortnite battle pass. I just shit out my ass. Vadå, det är bra! Vadå? Nej, lämna det där! Kolla vad de har skrivit där. Du såg det där, vad du ser. Vad tycker du om dem? Åh gud! Jalla, Dr. Monty! Jag ska bli skjuten av dem här! Ja, inte du ska inte ner på knä. Var redo, skjuta på hans. Hur känns det? Hur känns det, Dr. Monty? Ramos da! I feel the power. I can't explain it. Something inside of me. Screaming the loudest. Over the pain and trying to tap. Kolla på mig! This is my kingdom. Tjush! Jalla, skyddar dig! Som ni kan se, han ska ta ut den största paketen nu i bilen. Walla, visa, visa. Oh, visa, visa. Ja, den är större än han. Så han ska gå först av villan där. Han vågade inte, han blev fel. Det här vi har fått gratis, hur känns det? Är det flickan det eller? Är det så? Nej, äntligen ja. Vänta, chilla, what fuck you free candy man? Oh shit. Jag ser en good guy. Oh shit. Ser du? Wait a minute. Oh, snowflake falling from the sky. Vad ser du? Valla, han är snäll. Vad säger du om Hassan? Bra? Han kan inte köra tyvärr. Ja, jag svär. Vad säger du om Christian? Vem har körkort? Vi aktiverar game mode. Obviously, du ser han här. Värsta game moden. Hur känns det, Hassan? Walla, bro, jag vet inte att han mot alla var gay. Jag svär alltså. Boy, alltså, han lät dig sitta där framme. När han vill, vi är här, vi ska tanka en testa med bensin. Hur känns det? Hassan, du är här. Ja, vad gör du, yo? Ja. Borde skämmas, yo? Inte så mot dig här. Vad säger du? Kolla, han trycker som att det är han. Den här grabben, bro. Kolla på. Han är ändå, kolla hur känns det? Har du några kommentarer? I am speed. Vad gör du? Han kommer inte göra. Yes, hur mycket blir det? Jag tror inte de säljer kukar här. Alltså, de säljer inte kukar här. Bro, käften man, alla den här grabben. Jalla, jalla, han ska visa hur man racear det här. Han kan inte gå till go-kart här. Hahaha. Oh shit, nej! Åh, bajs! Jävlar, hur var det? Det var skit vad du känns, det fick det. Det är en sak, du har inte märkt den i bilen. Vadå? Vad är det med bilen? Det är det jag ska... Oh yeah! Bland hälften hälldes, ja. Hur känns det? Känns bra. Here comes the money! Vad ska du? Vad händer? Är det choklad? Är det choklad? Han ska åka till det. Jalla, men vi ska se. Ny från Hyre! Kolla där! Jamen! Jalla. Tjena. Hey yo, what the fuck? Grabbar, Monty köpte sin PSM. Slim. Kolla, Slim. Jalla, vad säger du innan? Vad har du att säga? PS5 är större. One week later. Jalla grabbar, som ni kan se. Dr. Monty, han har sålt sin PS5. Hur känns det? Jättebra. Kom igen. Sen skickar. Ta någon.
ما معك بريمان سيفر انسك دبرو